Ja, Magnus, hur var bekantskapen med Merrill Bucco, tycker du? Ja, det var en trevlig häst, det var det absolut. När man väl kommer till ledningen så där ganska enkelt, tänker man att men det här kan bli en bra resa. Ja, men det är ju klart att ledningen är en bra position och det kändes ju bra när vi kom dit. Vad kände du sen när du fick Florence på utsidan och utmanades lite? Ja, den precis som du sa, utmanades lite. Jag gav lite småpress under slutrundan, men ja, hon kändes fin i alla fall och kunde ju vinna med en ganska säker längd. Kändes det bra bakom henne hela tiden eller hur var känslan? Ja, hon kändes alldeles perfekt, måste jag säga. Nej, men hon var jättefin i handen och lyssnade bra liksom, när man begärde lite grann där in på upploppet och svarade bra. Snyggt. Och nu ska du köra Napoleon Cash som du känner väl ju. Vad tänker du inför dagens dubbel? Nej, men det blir spännande. Jag tycker det är en bra häst. Det är klart att jag har vinstförhoppningar. Ses vi snart då. Hoppas det. Grattis. Tack så mycket.